med mig djur som du självklart måste få se. Lika märkliga som du. Andys akvatiska äventyr. Ja, i så fall har jag ett mysterium att lösa. Det är dags att ge sig ut på ett akvatiskt äventyr. Laddar upp undervattensutrustning. Våtdräkt. Klart. Manick. Klart. Aquapack. Klart. Safariubåt är beredd. Aha! Jag fick valuta för allt letande. Titta, ägg. Havsormar håller inte efter äggen när de väl lagt dem. Just därför lägger de ägg i grottor. Det är ett perfekt ställe. Det är nära till havet, det är skyddat från oväder och här finns dessutom inga rovdjur. Genialt!